Intrin här. Ja. Välkomna, god morgon. Har ni lämnat kraften i fred under natten eller? Ja. Jag tror det, om jag inte gått till sömnen. Ja, alltså, vi har, vår tredje brorsa är ju borta, men han skulle ha gått äventyr, så att vi... Ja. Du har inte märkt av honom, Jofta? Nej. Nej, då så. Ja, men då tror jag vi har klarat det. Klarat det? Va? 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 Nej. Klarat vad? Nej, att lämna honom i fred, självklart. Jaha, okej. Okay. Gäller fortfarande den här 10 blocks avstånd lagen här då, kanske? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Du bröt lagen med 3 block. Nej, det kommer inte nej, att vara. Nej, jag står ju här. Vi ska hem, här då. Okej. Ja. Har de lämnat dig i fred, kraften? Men jag vaknade inte mitt i natten av dem, så... Sen vet jag inte vad som har hänt medan jag sovit, om de har gjort inbrott i mitt hus eller någonting. Ja, vi får väl hoppas att de lämnar dig i fred när du sover i alla fall. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja, ska ni med och checka in att ni har vaknat? Eller har du fått en check-in-plats? Jag har fått en check-in-plats. Jag var först av alla nykomlingar. Men vänta, hade vi ens tillräckligt med platser för alla? Nej, jag tror hej, inte. Ja, vänta, vi måste checka in först. Ja just det, vi måste checka in. Ja, vi måste checka in först. Jag ska checka in först. Nej, jag var fel. Folk är ganska ljudsamma när de vaknar upp, om man säger så. Man vet när grodan in. Det är nästan som att det är 4 fler än förra gången. Wow. Wow. Inte ens hälften av det här just nu. Nej, det var jättelite. Ja. Du är galen. Hur mycket har du byggt? Alltså, jag antar att jag måste ha byggt till sömnen igen. Ja. Man kommer ju få svindel där uppe. Ja, men det... Sprayen vill du ha det så högt. Eller inte så, vill du ha ännu högre. Jag fick mina pengar, jag är rik! Jag är rik! Wow! Yeah, jag är rik! Wow! Woho! Jag betalade för min bostad. Hon brukar reagera ofta så när hon får pengar. Jag kan ha betalat lite mycket, men jag tycker hon förtjänar det för att vara så snäll och erbjuda någonting annat än en toalett. Hur mycket betalar du? 50 guldmynt, jag känner mig i parken. Oh, okej. Okay. Sved. Ja. Ja. Nu har du i alla fall ingen toalett som du bor i. Så. Vem sköt? Är det de där uppe på tornet? Är det vi som skjuter? Det är borgmästaren och Ris. Ja, där var borgmästaren. Sånt. Vi kan lära oss namn här. Jag tror inte ens jag kan skjuta. Nej, jag kan inte ens skjuta. Ja, brödmannen. Ja, men gratis skott har man ju aldrig tackat nej till. Exakt. Nej, men tjenare, vad snäll du är som donerar skott till mig. Nej, inga problem, inga problem. Akta dig, en snubbe där. Hej, snubbe. Inneboende. Ha! De heter inneboende, det sa Rys. Nej, det var smigare. Om hon har betalat. Hon är punk nu, Baraga. Jag är rik. Ja. Hej, vi hörde att du var rik. Eller jag menar, du är en jättebra vän. Så du hade nog velat köpa det här brödet för endast 3 mynt. Men jag har 33 andra bröd. Ja, men det här har ett specifikt inskrapat namn. Det är en relik. Är detta? Det är blött. Joink! Vad fan är det? Borgmästaren! Jag har också 64 stycken morötter här för endast 4 mynt. Vad fan snuddar det då? Vänta, nu fick jag tillbaka brödet. Jag har ett bröd här som är extremt unikt. Du har legat upp det. Du får ta upp det för att se vad det heter. Ja, men... Det är så att du kan komma ihåg din bästa kompis genom livstiden liksom. Men vad händer om hon äter upp brödet då? Men jag har något ännu coolare än dig. Var? Jag har en smustig guldhacka. En smustig? En smutsig? Nej, varför smustig. Skulle den vara bättre än min rena guldhacka? Nej, men en sån har jag också. Men
Det var inte det vi pratade om, för den här är smustig, inte smutsig. Mustig? Vad heter den så? Mm-hmm. Jag får se på den. Mm. Måste kolla dens äkthet. Smustig! Va? Hur mycket vill du ha för den? Ja, du kan få den gratis. Jag har en till. Vi gick plus, Bumbi. Vi gick plus. Ja, jävla bra. Jag lyckas få någonting av henne. Utan att hon fick ens någonting av oss. Liksom. Ja, high five. Ja, men jag har din, absolut inte din kikare. Ja, just det, fan. Va? Nu har jag missat någonting här. Vem äter? Ja, vem äter? Vem är dum och äter just nu? Jag vet inte. Jag ska kina mig då. Wow, det var ton här. Ja, eller hur? Ja. Fan, har hänt med ton? Varför rinner det vatten ur tornet? Varför gråter det här? Det är ju ledset hela tornet. Men det är för stort. Ja, ris var där uppe. Det var skithäftigt. Ja. Jag ska högst upp. Oh. Alltså, jag ska högst upp. Det pirrar i magen när man hoppar ner. 50 guldmynt på den personen som ska skjuta ner en annan person. 10 block. Ja, och stänga av vattnet nu. Ja, okej. Eller jo. Du rinner ner. Oh, varför är det? Det känns som att det är lika till kraften. Det är olika under natten. Det kanske är ja, det håller på att åka ner vattnet nu. Hur kommer de ner sen då? De kan ju hoppa ner. Men hur kommer kraften upp? Det är den här frågan. Det kommer bli hemskt att fortsätta bygga för det. Lika snälla individer. Exakt. Så är det från den ljusa sidan. Det... Och inte... Ja, men nu sätter de på vattnet igen. Nej, nu stängde de av det igen. Det värsta är... Jag är så förvirrad. Ska de ha vattnet eller inte? Det värsta är också att... Det värsta är också att det är min chef som är där uppe och tar bort vattnet som gör det svårare för mig att bygga. Heter den guldiga grisen Himmelen? Vet inte vad den guldiga grisen heter. Nej, jag vet faktiskt inte. Det är den guldiga grisen. Jag tycker det låter lite taskigt att säga guldiga grisen. Jag vill inte säga kalla den för... killen med den gula tröjan till Marre. Fan, jag är trigger! Men den, vi kan ju döpa den till guldiga grisen. Berätta inte du för mig sist vad grisen heter. Jag gillar det här. Fortsätt prata om det. Grisen, det jo, jag vet ett namn på grisen. Ja. Vad heter grisen? Kante och Sprain kallar den för Ruben. Eller Ruben. Ruben Östlund. Ja. Oh, hej. grisen heter tydligen Ruben. Hur stavar du det? Jag vet inte, jag fick aldrig se Cantus Brain skriva namnet. Tror jag? Nej, jag vet inte. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag kommer bara namnet. Det kan inte stava som mig. Nej, jag tänker att det är Reuben. Ja, precis. Reuben. Ja, precis. Ja, alltså de, så får jag vara Ruben. Ja. De uttalade Ruben, så jag antar att det är med er. Okej. Okay. Det var inte liksom... Ja, men då har vi namn på grisen. Det var inte bara liksom så här simpelt Ruben, utan Ruben. Ruben. Okay. Var det där du... Var det därför ni gick bort hit? För ni skulle ta reda på vad grisen hette? Mm-hmm. Ja. Ja. Vad heter det? Hur heter det? Census. Sinnen heter det. Kia, vi skulle bara prata med dig själv. Ja, okej, okay, ska ni prata om vårt då? Nej. Nej, vi har hittat en lapp här som är... Jag lovar att jag kommer prata om vårt. Va? Jag tar sig utanför stan. Vänta, vadå? Var själv. Brukar. Är det här ett meddelande till... Vad är Martin Bum? Vad är Martin Bum? Är han utanför staden? Ska vi kolla kanske? Okej, nej, det var vi gå upp i ris 2? Ska några stanna kvar utifall? Ska vi klättra upp på berget? Ja, hade ju kunnat kolla. Vi kan lyssna vad Lin säger. Vi kan lyssna vad Lin säger. Lin. Mm. Men han har varit på labbet, väl? Ja, då. Har du eller sett den här rappen? Den här? Mm. Står inte så nära så nej. Kan jag inte. Jag vet att Bumbi drog dit förut, fast det var till Spindelgrottan. Mm. Tror ni han skulle hämta mig vårter?
Oh. Nej, men han är där bakom. Hallå, Mare! Hej! Har du sett lappen? Ja, men jag var tvungen att leta efter redstone, för vi hade ju ingenting till pistons. Vänta, så du har varit i gruvan? Vart skulle jag annars ha varit? Utanför staden. Jag såg inte att du gick in i spindelgrottan. Har du inte sett lappen? En lapp? Ja. Men alltså, du var inte överhuvudtaget det. Va? Vilken lapp? Ja, det var en lapp här som sa till någon att gå utanför stan. Bott. Tack. Va? Men det var vänta ingenting. Vänta nu. Nej, jag har ingen... Det var en lapp som sa att du skulle gå utanför staden. Och sen såg Linde gå in i spindelgrottan. Och vi satt och diskuterade om hur dum du var att du trodde att spindelgrottan var utomhus. Ja, jag sa att du kunde inte vara så dum och gå någonstans helt själv. Ja, du tog inte ens med kolet heller. Du bara kom hem med pumpen. Ja, jag vet. Men alltså, jag trodde att när du sa har du varit i gruvan trodde du menade i spindelgrottan. För att alla vet ju att om man går ner i gruvan det är ju helt uttömt på resurser där. Så jag letade igenom i spindelgrottan lite. Men, så det var spindelgrottan du var i? Varför kom du till ditt hus då? Ja! Men såg ni inte när jag sprang förbi? Nej. Jag såg att ni stod i grupp och jag sprang här och sen skulle jag komma tillbaka hit. Men va? Var det någon som såg det? Nej. Eller i för sig ingen tittar åt det hållet heller. Men då är det någon som har tagit min allmänna licens alltså. Ja, men då kan inte jag sälja någonting. Men du! Wait, brinner det där? Det brinner. Va? Vad händer? Det brinner! Släck! Men det brinner vad tar? Det hör ni jag med. Vad är det låter som att det brinner överallt? Ja, vad fan brinner det så? Jag kan inte... Inte ner. Nu går vi hem över våningen. Släck elden. Jag brinner. Det brinner på taket. Varför brinner det? Jag vet inte ens hur man kommer på taket. Släck elden. Och där. Brinner det i de mer hus? Hallå? Vem satte eld på salonen? Det brinner fortfarande. Det kom man ens upp på taket. Var inte alla samlade förutom... Vilka var inte samlade? Jag tyckte jag hörde röster. Jag tyckte också jag hörde röster. Det lät inte som oss. Jag hörde ingenting. Va? Vänta, något är ju väldigt skumt. Ännu fler. Men kom inte sa någonting om en chef. Vad säger du? Ja, det enda jag hörde var bara... Vad var det för ljud? Vänta, vad? Tyckte jag hörde något? Hallå? Hörde ni också? Jag hörde något. Jag hörde ingenting. Jag har hört flera. Nu. Du brukar springa runt. Ska vi mötas? Ska vi mötas i valsalen och se ifall det är någon av oss som fattas? Ja, det kan vi göra. Det här var egentligen ifall det är någon som fattas. Shooting range eller typ. Jag står här med ris. Jag har varit med ris. Så är ju någon. Din bum, ris. Det är väl någon som saknas här? Låt det igen. Vad händer? Jag hör inget. Vänta, tyst. Det brinner igen. Det brinner. Vad är det som händer? Det brinner jättemycket. Oh my god. Vad i hela helvete? Vad händer? Vad är det som bränner upp? Jag lovade att jag släckte ljusen den här gången. Men oh my god. Jag brinner. Jag brinner. Släck elden. Hör det folk? Någon skulle gå hit. Någonting måste... Om vi tänker på lappen också. Hallå? Jag tror att det är de som skulle möta Bumbi med lappen? Men vilken lapp? Det är folk... Upptaget här. Ta en annan dass. Vänta lite. Jag ser inte igen den rösten. Kom ut i dasset med händerna i luften. Ja, ut i dasset. Vilka är ni? Jag bajsar här. Ni är klara, kom ut. Ska jag råka med. Vi har simmat i bajs, det är bara att gå ut. Jag tycker jag känner igen en av rösterna. Kan vi inte få bajsa i fred? Vad är det någon från staden? Ska vi göra en goal key? Ja, är det någon som har en tändare?
Hallå? Vad fan? Vi bajsar ju inte, ni gör ju. Jag har aldrig sett dem där tidigare. Vilka är de? Hallå? Vad gör ni? Ta ner revolverna. Vänta lite, jag kan lösa det här. Nu känner jag någon. Vad ska jag göra? Kom igen nu, den är väl aldrig, kom igen. Vad säger du, Martin? Vad är det då? Känner du någon? Jag tänkte med det. Den är där du är chefen. Leif, kom igen då! Vad gör du för någonting? Leif. Vad känner han då? Leif. Du tar upp dem ner om alla och jag springer, okej? Okay? Wow. Okej, okay, gör det, Bubbi. Men har ni ju med dem? Ja. Eller vad? Okej. Men... Okej, okay. Gå ut och ta dem, Leif. Kom igen nu! Skjut dem! Ta det lugnt. Nej! Vad försvann han? Jag brukar gärna! Slåss inte! Okej, vi har en av dem. Vi har en av dem, vad är den andra? Jag står still. Ja. Vad fan har ni gjort med Leif? Chefen! Leif, hur mår du? Bättre. Är det du som är chefen? Ni behöver inte slå. Jonas Lillhand. Va? Lillhand? Vänta, heter inte du Stefan? Det måste vara dem. Stefan Röjemark. Men det var det väl Stefan Pumphuvudet hette, eller? Nej, han heter Peter Pumphulle. Nej, han heter chefen. Men vänta, vad gör ni här? Ja, det vet du, Kraftan. Vi sa att vi skulle hitta dig. Vänta, vad? Ja. Vänta. Mm. De har försökt döda mig. Men alltså, känner du alla Kraftan? Här? Varför känner du? Alltså, varför kan du inte komma in en stund? Först så kommer det in några som älskar mig. Sen kommer det in några som har velat döda mig. Kan inte bara komma in några... Har velat döda dig? Jag är den enda här som inte känner någon. Kraftan, du vet att vi är här ute efter dig för en bounty. Du har snott dem. Du är en kriminell jäkel. Kraftan! Ja. Va? Kraftan, vad har du gjort det här? Men ni sa till mig att det här var en överraskningsfest. En hel stad efterlyste Kraftan. För att han har snott och terroriserat. Här är grejen. De har försökt döda mig. De pantade upp ett hus som jag bodde i tillfället i. Vi ville att du skulle komma ut peacefully ur huset. Jag vet sen inte. Sen skjuta oss. Jag vet inte om mitt liv hade varit så peacefully efter om jag hade kommit ut. Vad var det du sa att du hette? Jonas Lillhand. Och det här är Leif. Jag tycker jag känner honom. Är inte det? Var inte det typ Lillhand som snodde Hibs, eller? Var inte det ett annat? Ja, Hibs. Den jäkeln. Vet ni om Hibs? Jobbigaste jäkeln jag någonsin har träffat. Han som har snodd Hibs! Ja, jo, han är ganska jobbig. Men vad fan har ni gjort, man? Nej, hallå. Ta det lugnt med kakadoller för tusan. Vem är Hibs? Jag kan säga så här. Vi släppte den där jäkeln lika snabbt som vi tog han. Han slutar aldrig tjata, den jäkeln. Prata hela tiden. Jag kunde inte sova. Det är vår Hibs. Var är Hibs nu då? Just det. Vi släppte ut honom i vildmarken. Så han knallade runt som ett djur. Ja. Vadå? Man måste... Hibs kommer jag aldrig hitta hem. Stackars Hibs. Vi släppte han långt härifrån. Ta det lugnt, det fick jag dolla. Kommer jag inte få ut något mer av mig? Lägg ner revolven. Fan. Det är bara du som saknar Hibs. Vi andra saknar också Hibs. Jag tycker så här, ni kan dra ut här från staden. Vi är fler än er. Med Kraftan. Det är sant. Som sagt, vi är här för bounty. Vi sa att vi skulle jaga ner er. Och nu är vi här. Ja, men nu har vi massvis här. Som skulle kunna skjuta ner här. Nej, Kraftan. Vi alla här kanske inte är helt redo att stå på din sida. Liksom. Vi vet ju inte vad du egentligen gjort. Liksom, med tanke på... De säger ju att du är kriminell. Liksom. Han snodde från stackars farmers. Som inte har någon vete eller någonting nu. Va? För skörden. Va? Ja, det där låter det livet. Han snodde folks kläder. Från stackars farmers. Alltså, en stackare som satt och simmade också. Snodde hans kläder. Han var tvungen att gå till staden helt naken.
Jag tror inte att snodde du kläderna av någon som var simma? Nej, alltså, jag inte kraften någon annan. Är allt detta sant? Alltså, grejen, kläderna jag har på mig kanske inte exakt riktigt mina, men... Va? Du måste ha nya! Varför har du köpt nya av mig? Vad håller du på med? Jag tyckte de har passat mig. Så du är tjur också? Man... Vänta. Men, du... Jag har följt dig så länge. Men... Nu bara... Men... Kolla vad du gjorde till och med din fanclub ledsen. Hej, vill du ha ett problem? Hej! Hej! Ni var faktiskt till någon nytta i alla fall. Det är rättmätigt. Jag och Leif utmanar till en duell. Två mot en. En duell. Två mot en! Okej, men om jag vinner, då försvinner ni så långt bort härifrån. Vi ska aldrig kunna se er igen. Vinner ni? Alltså, du har ju en rätt stor bounty på dig, Kraftan. Vi hade kunnat ta en drink sen. Du behöver försvinna så långt ifrån. Okej. Jag har gett alla mina pengar till en annan person. Men... Ja, men ni får ju bountyn. Vinner jag, då sticker ni härifrån. Vinner ni, då får ni med död på marken. Okej, då får vi släppa hem dig. Duell! Okej, Leif, är du redo för det här? Kom igen! Idag hämtar vi hem dig. Jag är redo! Okej, ni är redo? Kraften är redo? Ja. Klara, färdiga, kör! Flippa inte ur nu, Leif. Aj, fan! Leif, är du sjuk eller? Aj, vad fan, Leif? Vad gör du? Varför skjuter du mig för, Leif? Hallå, skjut! Leif! Jag skjuter, jag kan inte skjuta! Håll på med! Leif! Håkan! Vad hände med... Vad var det där för duell? Vad gör du? Det är sämsta duellen jag någonsin sett! Du vill ha pengarna tillbaka. Varför skjuter du? Skjuter med skinkan igen. Vad händer? Är det fortfarande du eller? Alltså ingen har väl åkt ner än så fan duell! Fortsätt skjut! Jag behöver skott! Minja! Jag behöver skott! Vänta Leif! Nu är vi här igen! Kom igen, Kraftan! Han är nere! Ta Leif! Han står ju där! Ta! Plocka! Ja, Kraftan! Lillhand och... Jag har någon en momo. Vi snackar om det där när vi kommer hem, Leif. Då är det väl dags för er att sticka ifrån då. Ja. Ser så ut. Nu. Med Kraftan. Dealen var aldrig att ifall vi kan spela in det igen. Får du någonsin lämna staden så kommer vi vara på dig. Ja. Om jag aldrig lämnar staden. Vi kommer hitta dig. Ja, försök nu då. Kassa i glöm, Leif. Här. Glöm inte drinken sen också. Glöm inte drinken. Drinken? Bränn inte dem upp din saloon. Gå inte för långt ifrån. Vänta, var det ni som brände upp salonen? Leif, nu då. Brände ni i salonen? Stick härifrån! Vad fan ni brände salonen? Vad fan brände ni salonen på? Nej! Jag har inga skott! Jag har inga skott, men jag skjuter ändå! Kom inte tillbaka! Det kan du inte göra såhär! Fan alltså! Vad hände? Ja, de släppte ett hemligt brev precis innan de sprang iväg. Tappar de det? Ja, de släppte eller tappade. Vi får väl se. Vill ni att jag ska läsa det? Ja. Nej. Okej. Om du vill att jag ska läsa det. Nu får du läsa det. Jag ska ta det. Jag ska ta det.
Nosskägg var aldrig ledaren som Kuruptopia trodde. Signerat, nej, er vän banditen. Va? Nosskägg var aldrig ledaren som Kuruptopia trodde. Er vän banditen. Det var det mest värdelösa som jag någonsin har hört. Du får läsa den själv. Det där det står. Vem är banditen? Nosskägg var aldrig ledaren som Kuruptopia trodde. Men vänta, det här är ju helt värdelöst. Var inte Nosskägg någon vi läste om vid dammen? Kan jag få ballona den borta? Ingen damm. Den dammen. Sen vet jag ingenting mer än det. Jag bara vet om att vi har hört om honom tidigare. Liksom. Men vem var det som fick den boken sen då? Det var ju någon som tog hand om den boken. Var det inte du, borgmästaren, som har hand om boken? Nej, jag tror det var Kia, Jag fick den, men jag har lagt den i förvar. Okej. Okay. Men om du kommer ihåg vad som stod. Det stod någonting om nosskägg, kommer jag ihåg. Men jag vet inte vad det var. Jag minns inte. Ser du något annat, Kaftan? Alltså jag förstår, men jag är lite chockad ändå.